är det som tar ansvar? Är det jättehögt? Är det jättehögt? Vem är det som tar ansvar? Han sänker. Jag är så arg. Vem är det som tar ansvaret? När människor demonstrerar, människor strejkar, så säger man nej, vi ska ta ansvar. Vi ska ha en dialog. Vad är det för snack? Samtidigt som 4 miljoner människor strejkar i fredags åkte de ledande politiska, borgerliga politikerna i Sverige till fest i Tel Aviv och söt sig fulla med Mikael Bindefeld. Privatflyg fram och tillbaka. Är det att ta ansvar? Den som tar ansvar är den som säger nej. Den som stoppar. Den som är aktiv. Att vara ansvarsfull idag, det är att stoppa flygtrafik. Att vara ansvarsfull, det är att stoppa skövling av träd. Kanske till och med binda sig vid trädet för att stoppa kalhyggena. Aktivism är vårt enda hopp. Gör mycket tillsammans och fungerar det. I Tyskland så har 5 miljoner människor idag solceller på sina tak. 5 miljoner tyskar. Det har inneburit att kolkraften i Tyskland har minskat med 22% på ett halvt år. Det handlar inte om att någon politiker har sagt det. Det handlar om att väldigt många gör det samtidigt. Då händer det någonting. Politiken kommer alltid springande efter människor som gör bra saker. Jag såg att vi fick rösträtt. Det var så vi fick rösträtt. Det var så vi fick feministisk politik i Sverige. Men har jag i hela mitt liv kallat mig socialist. Men jag har insett att jag egentligen är en solcialist. Men med solens kraft kommer vi kunna bryta de stora företagens fossila energiförstörelse av jorden. Jag vet inte. Vad är nästa uppgift att stoppa? Jag är naturligtvis Preem. Preem som vill fördubbla utsläppen i Göteborg eller Lysekil. Och som nu regeringen måste säga nej till. Och det kommer regeringen att göra om det är tillräckligt många som säger stoppa Preem. Nästa som stoppa Preem! Stoppa Preem! Jag tror att det här inte fungerar, för jag ser en minister som står här och ropar stoppa Preem också. Nästa sak är att stoppa fossilgasen som de försöker ta in i Sverige från hamnen här i Göteborg. Stoppa fossilgasen. Och allt det här handlar om att vi inte längre säger det som de har sagt att vi ska säga, nämligen kan inte någon rädda klimatet, kan inte någon ta itu med det hela, för vi vet alla att det finns ingen som heter någon. Det finns ett jag, det finns ett du. Tillsammans är vi ett vi, och det är vi som räddar planeten. Tack.